Efter att ha lagt om sitt liv i Biggest Loser VIP har Anna Bok ändrat utseende. Både genom att tappa vikt, bleka tänderna, klippa håret och fixa ögonbrynen. Och maken Roberto stöttar sin frus kroppsliga förändringar och har sina knep för att uppmuntra Bok med träningen. Och efter hennes förändringar i utseende och hälsa har parets liv tillsammans förbättrats. Mycket för att frun nu mår bättre, det berättar Roberto.